entire field. Alltså fattar ni det där inlägget eller? What? Oh my god. Jävlar då. Ska vi se då. Kör lite season då. Kör vi då.
Det blir bra ändå. Det blir bra ändå. Ja, det är meningen att skjuta, men okej. Okay. Jävla flax man har. Snicka han. Maguire. Martial, det är mål. Jag tänkte. Okej då, boysen. Ni har ett mål här. Jag kommer joina en annan Discord. Aha, gör så. Men om vi ska göra senare, jag kanske kommer in. Ja då, jag kommer nog vara här ett tag. Okej då. Då tar vi här senare. Ajde. Ajde, tjo. Tjo. Liva matchen bara, så kom igen. Hej, hej. Challenge.
blir inte hattrick. Ah, fan. Subscribe up på YouTube, boys. Såg ni eller? E-sports, FIFA. Twitch. Cavani. Nej. Vill jag spela bak den? Nej. Det är min boll. Det är min. Jag behöver bara ett poäng egentligen. Alltså hattrick. Det var läskigt boys alltså. Ser alltid boys men det kanske. Nu ser jag målet eller? Ta upp bollen. Så ultimate team, alla bättre kort sådär. Mer pace, det där det gör skillnad. Så kolla, vi går hit, där är division 9 dock. Jag har inte kört så mycket. Men vi ska ta oss upp från division 9 till division 1. Till med min boll. Could be
Varför säger ni ingenting? Ni borde säga till mig att jag skulle chippa. Nej. Ut med domaren i min alpu. Vad gör mittbacken här uppe? Det är offside. Kyligt. Igen. Oj, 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 det är mål igen. Ah, vad ska jag säga? Chipnik, pam pam pam. Hinner vi 10-0 eller? Ja, på full attack alltså. Vilken vändning.